Jag valde teknikprogrammet för jag tyckte det verkade intressant med typ så här att med all teknik och att man skulle lära sig med design och konstruera saker, men sen även på grund av vad jag ska välja på högskolan sen. CAD står för Computer Aided Design och man använder det för att designa bilar, hus, vad som helst. Man lär sig mått och hur olika saker ser ut på ritningar som dörrar och fönster. Läraren är jättebra. Man lär sig faktiskt väldigt mycket jämfört med grundskolan. De förklarar ju mer, alltså mer djupt från grunden. Mm. Jag är mest stolt över att de elever som kommer hit, de flesta eller väldigt stor utsträckning vill göra bra ifrån sig. Det är jättebra tycker jag. När du söker till teknikprogrammet så kommer det krävas en hel del av dig. Och det är att du egentligen har insikt att vilket arbete det kräver. Du måste inte bara plugga i skolan utan du kommer behöva läsa hemma. Vill du göra det, då kan du komma långt. Skolan som helhet är ju en stor skola. Jag brukar säga så här att skolan är en liten skola i den stora skolan. Du är oftast placerad i ett område på den stora skolan och behöver inte röra någon annanstans. Så egentligen så går du på ett teknikprogram till exempel som innehåller 300 elever och behöver inte alls tänka på att det är på Rinnman gymnasiet som har 1200 elever. Du har en skola där personal och elever bryr sig om varandra. Får vi den tryggheten, då tror jag du kan gå hur långt du vill i dina studier.